SVT:s en del. Ja. Ulf Kristersson, vad säger du om regeringsförklaringen? Regeringsförklaringar blir ju lätt långa kataloger på allt man önskar sig. Det här var väl inget undantag. Här finns bra reformer och här finns dåliga reformer. Men jag saknar framförallt det här som den stora gemensamma tanken, alltså strategin. Hur ska vi lösa Sveriges riktigt stora problem med kriminalitet och utanförskap och integrationsproblem? Där tycker jag inte att den här regeringsförklaringen kändes särskilt övertygande. Något särskilt du fastnar för? Ja, det är väl möjligen brist på just detta. Alltså, integrationsproblemen i Sverige, de är enorma och det nämns med väldigt få reformer. Gängkriminaliteten, det nämns vi ska ha fler poliser men inte hur vi ska få fler poliser, hur de ska få bättre villkor. Så jag tror att önskelistan är det inget fel på, men jag tror det krävs lite mer systematik och lite mer helhjärtat engagemang om man nu som det här ska byta politik plötsligt över en natt och driva den politik de inte trodde på för några månader sedan. Vad säger du om ministerlistan? Ganska traditionell, ska jag säga. Jag känner inte alla där, men det var väl inget namn som jag kanske blev så där rasande förvånad över. Anders Ygeman är tillbaka, vad säger du om det? Ja, han fick ju väldigt hård och enig kritik av KU sist han var statsråd. Och vi får hoppas att han kommer lyckas bättre den här gången. Men du var ju med och avsatt honom. Har du förtroende för honom idag? Nej, alltså han tvingades ju lämna regeringen. Jag tycker att man ska alltid ge människor en andra chans, men han fick väldigt hård kritik den gången. Så det gäller ju upp till bevis att man sköter sitt uppdrag skickligare den här gången. Så hur går det nu med att organisera oppositionen här, tror du? Ja, men det kommer gå utmärkt. Jag tror vi har en otroligt viktig uppgift framför oss. Att driva politik som vi helhjärtat tror på och som tar sikte på de största samhällsproblemen. Det kommer bli vår uppgift. Den kommer vi göra med konstruktiv. Det har varit mycket hårda ord här mellan före detta allianspartier, får man väl säga idag. Ja, på goda grunder tycker jag. Men nu kommer vi självklart blicka framåt och ägna all vår kraft i att lägga konkreta förslag som kan lösa de problem vi har. Det är en oppositions allra viktigaste uppgift. Känner du en oro för att det där skulle... Ulf Kristersson, dina reflektioner så här efteråt? Att det var en ganska traditionell...